Hej, nu ska jag göra en ny YouTube-video. Jag sa ju igår i förra videon att jag skulle göra en. Och ja, den här videon, det är ju nyårsafton idag. Så ni vet ju säkert, ni vet ju vad man brukar göra på nyårsafton. Man brukar använda den här rackaren, eller de här små rackarna. Små smällare, jag ska visa lite. Det är sådana knasterkulor. Titta. Titta, här smäller den och som ni kan se så har jag ju silvertejpat den och jag har silvertejpat alla smällare. Det här är så allt är silvertejpat. Det är bara för att det ska ge lite mer effekt. Och jag har också en till trimmad smällare och det är den här. Jag har öppnat en och lagt en till så det här är två smällare i en. Så det här kommer. Nej, det här kommer smälla två gånger helt enkelt. Så jag kommer filma sen jag ska. Sen jag ska smälla det så. Jag tänkte att. Vi hoppar tills. Vi hoppar några timmar fram i tiden och så. Och så filmar jag sen när jag ska smälla det så. Vi ses snart. Japp, sådär. Då är jag ute och nu tänkte jag dra på och smälla det här faktiskt. Jag drar resten vid 12, säger fast i alla fall. Vi drar två. Så här är den här dubbelsmällaren. Så nu tar vi och tänder den. Så får ni se. Så. Och så tänder den fram. Så väntar jag pausar den här så. Så här har vi tänder det och själva smällaren. Hur ska man göra? Sätt upp telefonen här, tänker jag. Och sen. Oh shit! Ja, jag vet inte. Jag vet inte riktigt hur mycket ni sa det där, fast i alla fall. Nu drar vi nästa smällare. Jag är så nervös med den här så. Fast i alla fall vi tror. Oh shit! Ja, det var ju inte så mycket där. Fast i alla fall vi ses vid 12-slaget. Okej, det var fint. Ja, nu i alla fall så där nu är det 2 slag så nu ska vi börja smälla. Men filma dit. Vänta, nu är det på. Vänta pappa, du kan hålla den sådär. Okej, då drar vi nästa smäll. Så vi smällar upp allt bara. Yes. Fast i alla fall. Då har vi smält slut alltså. Ja, då går vi in. Ja, ni såg ju så det smällde. Kommentera om det blev bra. Det är fint. Nej, jag har lite att sjunka på. Okej.
Nu ska jag börja redigera det här. Så, hej då.